Hej och välkomna till en ny video. I den här videon målar jag med färgpennor som går att blanda ut med vatten. Trots att den här bilden är liten tog den ganska lång tid att göra. Och jag kände inte riktigt att jag blev nöjd i början och tänkte att den här bilden inte skulle bli bra eftersom det inte fick det djupet som jag ville ha. Så det blev många lager, men till slut så fick jag ett resultat som jag var nöjd med. Och jag tyckte att det blev lite för rörigt med träden som var på insidan av grottan. Så i sista sekund så valde jag att bara rita över dem. Och jag var lite nervös för det, för att det kunde bli jättefult också. Men det blev faktiskt mycket bättre. När jag tog bort dem så blev bilden mer harmonisk och man kunde lägga fokus på själva draken och ljuset som åker in på draken bättre. Så att det blev inte så rörigt med så många olika moment. Sen när jag kände mig klar mot slutet så slutade jag lägga till vatten och så gjorde jag de sista detaljerna med färgpennorna bara för att få lite, ja, det är lättare att få in detaljer med bara färgpennorna då. Och sen det sista var att jag tog en vit gelpenna och la till lite highlights i vattnet. Om det är någon som är intresserad av att köpa någon av mina bilder eller den här bilden så kan du gå in på min Etsy-shop. Jag har inte lagt ut så mycket där än, men om det är någon speciell bild du är intresserad av att köpa som inte ligger i shoppen, hör av dig till mig så ser jag till att lägga ut den på Etsy om den inte redan är såld. Hoppas att ni tyckte om den här videon och om ni gjorde det så får ni gärna gilla, kommentera eller dela. Och om ni vill se fler sådana här videos, se till att gå in på min kanal och prenumerera. Hejdå!